Ja, här sitter vi. Ja. Smakar korven bra? Han smakar riktigt bra. Ja. Och om jag äter upp den här, betalar du en till åt mig? Sen, nej, eller? Det finns inte på världskartan. Nej, det gör du faktiskt inte. Nej, vi tänkte snacka lite om HQ AB. Ja. Men vi blev så himla sugna på varmkorv. Ja, just det. Det fanns på världskartan. Mm. Ja. Vad tycker du? Varför blev du sugna på varmkorv? Finns ju en historia bakom. Mm. Om att Mats Kviberg åt korv på en fest. Eller hur? Nej. Det var en vinterpresskonferens. Så var det, förlåt. Där personalen här på blir ruinerad och ställer frågan till Mats Kviberg. Du som är miljardär, kan inte du betala våra skulder åt oss? Jag tuggar ur. Tar och tuggar på korven. Och säger... Nej, det finns inte på världskartan. Och idag kom ju domen. Idag kom domen. Och Mats vann ju big time. Ja, det gjorde han. 5 miljarder spänn vill HQ AB ha. Mm. Cirka, lite ränta hit och dit, men säg, ja, avrundat. Och de får noll. Förlåt, de får 480 000 kronor. Just det. Får något litet stavfel, någon liten röstpeng. Men sen så ska de pröjsa rättegångskostnader på 260 miljoner kronor. Mm. Så HQ AB är ju börsnoterat på aktietorget. Börsstoppat fortfarande. Ja. Vad tror du kommer hända när handeln öppnar? Nej, men det är ju inget värde i det. Det är ju... De kommer inte kunna betala det här. De kommer inte kunna vinna pengar på det. Ska de försöka överklaga? Svårt att se det. Det kommer bli väldigt, väldigt dyrt. Man riskerar ännu mer pengar. Man kan konstatera att Mats Kviberg blir friad i två rättegångar. Det är först det här straffrättsliga. Alltså, har det begått något kriminellt? Det var ju... Det blev ingenting av det helt enkelt. De var oskyldiga allihopa. Och sen har det varit det här civilrättsmålet då. Mm. Som har hållit på nu i lång tid och domen kom idag. Men det är rätt mycket kritik ändå mot HQ Bank och HQ AB. Alltså ja, för detta styrelse och revisorer och sådär. De skriver här, HQ Banks värderingsmetod var bristfällig. En bristfällig resultatuppföljning. Det fanns en alltför tillåtande inställning till de risker som HQ Banks tradingavdelning tog i sin verksamhet. Bankens riskmätning var bristfällig och så vidare. Revisorn skrev under med vetskap om HQ Banks bristfälliga värdering av optionerna. Mm. Det är ganska hårda bud. Det är väldigt hårda bud. Men ändå så blev det liksom totalseger för... HQ AB som stämmer här förlorar ju komplett förlust. Ja. Och det är ju den diskussionen. Hur långt kan ansvaret krävas? Ja, exakt. Är den enda på individnivå, på styrelsenivå? Och det är väldigt komplext, det var under lång tid. Han sa det här, hon gjorde det här. Ja. Vad förstod du, vad förstod du inte? Och sen så säger rätten på ett ganska tydligt sätt, och det har jag varit inne på tidigare också, och många andra också, att det här är ju extremt illa skött. Och att banken kunde gå omkull på det här sättet. Men åtminstone jag känner inte att man kan ifrågasätta deras goda vilja. De försökte rädda det här. Och det kanske var ovaktsamt och klantigt och hit och dit. Men de gjorde det inte för egen vinning så att säga. Nej. Man ska komma ihåg en sak kring det. Och det är det att Mats Kviberg, han går inte fri. Alla pratar om det idag. Att Mats Kviberg går fri. Men han förlorade sin bank. Mm. Och det var den bank med hans eget namn på. Och jag tror att det är i sig ett ganska stort straff för det här. Sen är det många andra som har drabbats. Och de kanske hade gjort annorlunda om de hade vetat hur det såg ut. Så är det ju förstås. Så jag har all respekt för. Sen finns det relevant kritik mot HQ AB också. Som driver ett tvistemål fast de inte har något eget kapital. De tar in liksom 10-20 miljoner åt gången. Öser på här nu. Drar upp rättegångskostnader så bara sjunger om det. Nu har de 8 miljoner eget kapital och får en nota på 260 miljoner för rättegångskostnader. Ja. Så att jag tror att de, nu är handen inte påslagen ännu, men jag skulle tro att de kanske kan lägga en konkursansökan faktiskt. Ja. Det är inte omöjligt. Det är inte omöjligt. Och tyvärr klarar de sig på det, de som har drivit det här caset. För det har ju varit ett spekulativt case från de som har tagit den här positionen och drivit på det här. Ja. Och försökt tjäna pengar på det. Men börsvärdet har in i det sista varit nästan en halv miljard. Så att det liksom... Ja. Vi kommer nog gå till närmare noll nu. Det enda som jag tror skulle kunna rädda det är om de här Sten Mörstedt och Kristoffer Stensrud som är två miljardärer som har liksom varit stora ägare i HQ AB och drivit på det här. Kanske av lite liksom personliga skäl. Just det. Man vill hämnas. Ja. Om de skulle ställa upp med en garanti nu här. Vi ställer upp i 260 miljoner. Man kan ifrågasätta och jag tror det kommer ifrågasättas under en ganska lång tid framåt. Är just det här? Är det rimligt att man kan driva ett case där man förlorar så vet man att man inte kommer kunna betala för den så att säga. Det är jätteintressant. Kommer man kunna betala de 260 miljonerna?
Nej, de pengarna kommer inte komma in. Jag tror inte... Det finns inte på världskartan. Det finns inte på någons världskarta. Och jag hörde faktiskt en snabb intervju med advokaten också från Mats Kvibergs sida som sa att de tror inte de får in de där pengarna. Nej. Ha, gott med varmkål. Gott, gott. Det gör vi. Bra. Tack så mycket. Ciao.